Who plays this map? This is Travis. I have never played this map, I just noticed. Hello guys! Okay. I'll explain how to play the map. When you're on terrorist side... I'm new on this game. Be quiet please. When you're on terrorist side... Wait, what the... Men låt han förklara! When you're on terrorist side, you don't go outside the building. Oh. Oh, okay. Thanks! How quiet do you want me to be? Thanks for your tips. Should we stay in building? Now we're gonna win because you told me how to win. We stay inside. We stay inside. Okay, we too? Yeah. Okay, okay. Thank now you. Now we're gonna win. You know, you told us how to win. Oh, good luck, have fun. Yeah, me too. Oh, you fucking killed me, little bust. Okay, men du får springa när han tar honom. Han har one hit. Nej, inte sån inkuk, för jag sa inte seg. Då står det i parkeringen och bara inte gör någonting. Bara blockar varandra typ. De bara står och kollar på varandra. What the fuck? Kan vi smoka runt här? Vad gör de? De springer med knivarna framme. Jag sitter bland i tidsen, kto har tidsen. Is this just two teams of smurfs? Ja, jo, det är så jävla uppenbart. What? What? Oh, du visste att det var... Nice! Vad händer nu? Han sköt i teamet som dog. Professionella när vi kommer till sånt här, det är inte nåt. Ledestolp! Och det här är ju förlust nu. Nej, vi har ju fortfarande en bot, så alltså... Oj, jävlar vilken bot! Det är bara två kvar ju. Är det för att folk livar? Nej. Jo, de livade joinad. Wow! Vad smarta de är om de gör det. Alltså den här kniven gillar jag inte. Nej, han kommer... Ja, nu var han med. Det blir inte bottar om det är mitt i rundan. Okej, okay, de har en bot. Jag tänker de har en bot. De gör det alltså, bot. De gör det. Nej, det är inte kul. Kom igen, alla disconnectar bara. Nej, vi kommer få vinst! Vänta, Kelly, jag kan ju liva med. Ni måste vara snabba som fan nu alltså. Jag kan liva med botten. De är ju tre botten. Vi måste liva. Liva vi måste vara snabba. Men inte nu, inte nu! Inte nu! Battle of the D-rank. Var snabba nu alltså, bara... Ja, jag bara sitter och liv och jag är nöjd. Nu direkt, direkt. Oh. Skyline, skyline, death and love, come close and
of them all. What the heck? Have the fun in global. Alltså jag har never förlorat så många i rad nu. Fast, det är smäktat! Robin! GG! Did you rank up? Have fun in global!